8 plastkuber har sidlängder som bildar en geometrisk talfölj, det är 41, 10. De tre första sidorna är 10, så har vi 10 där. 8 centimeter pratar vi om och sen 6,4. Jag skriver centimeter så att vi vet vad vi pratar om. Vilken sidlängd har de 8 kuberna sammanlagt? Svara med en decimal. Så ska vi ta. Så har vi. Om vi ska ha där. Om vi ska titta på k först. Så har vi 8 dividerat med 10. Är lika med 6,4 dividerat med 8. Det ska vara lika. Så vår k är 8 dividerat med 10. Så har vi 0,8. Och sen 6,4 dividerat med 8 är 0,8 också. Alltså 64 dividerat med 8 är 8. Så 0,8. Då vår k är 0,8. Och det ska vara 8. Så har vi n är 8. Och då a är 10. Då ska vi räkna summan av 8 längderna. Så har vi s av 8. Eller s sub 8. Så har vi 10. Så ska vi skriva här. S av n är lika med a. Multiplicerar med k på till n. Dividerar med. Subtrar med 1. Dividerat med k. Subtrar med 1. Så har vi a som är 10. Sen har vi k som är 0,8. Upphöjt till 8. Subtrar med 1. Dividerat med 0,8. Subtrar med 1. Så har vi. Jag kan väl visa skärmen direkt så slipper jag skriva. Så har jag 10. Jag ska sätta in den i parentes. Sen 0,8 upphöjt till 8 subtraherat med 1. Dividerat med 1, 2. Jag ska stänga 2 gånger. Dividerat med 0,8 subtraherat med 1 eller negativ 0,2. Ni kan väl räkna det också. Så har vi en decimal, 41,6 centimeter pratar vi om. Okej. B. Då har vi vilken volym har de 8 kuberna sammanlagt? Svara med heltal. Så har vi volym för det första. Pratar jag om volym för det första. Så har vi 10 upp till 3. Eller 1000 kubikcentimeter. Volym för det andra har vi 8 upp till 3. Eller vad blir det? 512. Nej, 512. 8 upp till 3. Ja, det är 512 kubikcentimeter. Och sen den tredje, då har vi 6,4 upp till 3. 6,4 upp till 3 blir det 262,144 kubikcentimeter. Så nu ska vi leta efter k. Så k är lika med 512 dividerat med 1000. Varför vi måste räkna volymen? Därför är det den som vi skulle räkna. Inte sidlängden mer. Det är volym som vi ska leta efter. Och det ska vara göra en geometrisk talföljd. Så det är därför jag måste leta efter talföljden här. Och sen har jag 6,4. Nej. Upp till 3 skulle jag skriva. Men jag skriver 262,144 dividerat med 512. Och då ser vi att 512 dividerat med 1000 är det 0, k nu då blir det 0,512. Jag hoppas att det här också 262,144 dividerat med 512. Och det är också 0,512. Det vill säga vår k är 0,512. Så nu kan vi titta. A är 1000.
kubik centimeter. N är 8 fortfarande. Och sen har vi K som är 0,512. Så har vi S av 8, summan av de 8, volym, är A som är 1000 kubik centimeter. Sen har vi K som är 0,512 upphöjt till 8, så tar vi 1 dividerat med. Då blir det 0,512, alltså K, så tar vi 1. Och det blir med en hel tal, så ska vi visa min räknare kanske här. Så, det är lättare att se. Så har vi 1000 multiplicerat med 0,512 upphöjt till 8 med minus 1 dividerat med 0,512 minus 1. Så har vi 2039,5 och det ska vara heltal, så det måste vara 2040 kubikcentimeter.